tillbaka till en helt ny live här på min kanal. Idag har jag fått 70 subs. Det är lite sjukt. Alltså fy fan. 70 subs! Tänkte lite sjukt boys. Att ni alla har hjälpt mig in till det här. Det är lite sjukt alltså. Inte lite, mycket sjukt. Men hörni boys, alltså jag har skapat en merge. Merge, gå in på länken i beskrivningen och köp min merge. Och mugg och sånt. You know I want your love. You are somebody like me. Okej, vem kommer ni först då? Okej. Eller vad keps står där, 3 kanske han är. Alla svär så mycket med han. Så jag precis. Hej du, jag ska gå live. Hallå, jag ska nästa. Så alltså, nu self-promotar han sig själv. Han säger, hej du, nu ska jag gå live. Okej, vänta. Okej. Arena Solos.
får säga sakerna. Det är inte han som bestämmer. Han menar jag kommer aldrig avsubba. Fan vad kung är han? Han bara självmord på sig själv. Oh shit, han är fett dum i huvudet. Oh shit. Så. Jag ska gilla mig också. Tack för att du fixade det. Om ni gillar min stream och vad jag håller på med. Så var kvar ni så bra. Om ni gillar mitt content. Jag sa jag gör det. En mindre mod nu. Alex Olsson, säg hej då till din mod. Vänta, jag kommer. Så nu. Så. Okej, nej, inte än. Okej, nu vill leka den leken. Fy fan, vilka äckliga personer. Vilka äckliga personer. Alex! Alltså det... Alex! Alltså Alexander, hjälp mig! Fy fan, det är några som håller på fett mycket. Alex, har du Discord? Alexander, har du Discord? Snälla sätt ut Discord. Jag måste prata i en rum med dig så. Alexander, snälla sätt ut Discord. Alltså tjena Alexander. Ja, jag önskar att du gick in och skrev hat på en snubbe. Det skulle vara nice. Vänta, kan snart. Och jag har... Nice, okej. Jag skriver vad jag heter då. På vad heter det... och sen heter jag Sohara. Så heter jag. Så heter jag på Discord. OK.
då? What the fuck alltså? Alexander, du och jag ska prata i en rum. Där flög en modd iväg, jävla gay. Vänta, jag ska se vad du skriver. Vänta lite, okej, jag väntar. Där rök fan hans modd. Där rök hans jävla modd. Alex, alltså what the fuck. Jag trodde att han var en bra person. Okej. Oh shit, okej. Shit, jävla gay. Uff. Tror att de är så jävla bra. Okej. Vänta. Kom då. Ey du, Jos, kom då. Jag vet att det är Alex som vet skriv. Jag vet att det är du Alex, alltså kom då. Kom då om du vågar. Alltså vad fan skriver du ens? Du kan ju inte skriva. Du vet inte. Hej, snygga padde. Är det så jävla feg att du tog med padde alltså? Okej, alla som vill ändra mig nu alltså kommer så jäkla giga alltså alla. Oh shit, okej. Jag är död. Och kom då Alex Olsson alltså. Tror ni att jag bryr mig om såna haters alltså? Hatersna har fan inget liv alltså. Hatersna kan bara gå och skaffa ett liv liksom.
Alexander Punshu eller vad nu heter. Är du kvar? Kunde inte adda mig. OMG alltså. Ja, jag ska adda dig efter matchen. Men Alexander, snälla skapa flera accounts och subba på mig. Jag behöver typ 100 subs. Kan du hjälpa mig till det? För att jag ska flexa med mina subs på en person. Sämst igen. Oh shit. Varför heter du nämen tjena? Varför heter du så? Show off your weird flamingo. Alexander Punshu. Är det okej att jag kallar dig så? Men ändå. Det är svårt. Oh, okej då, jag addar det nu. Show off. Oha, okej, shit alltså. Det borde göra ont. Men vad fan kom det ens på det där? Shit, jag måste sätta på svenska. Så. 2603 där. Skicka en fråga.
Okej. Vart är det då? Hej då streamen.